när jag var kanske 10 år gammal eller så, när man, jag började att laga mat med min pappa. Min mamma började att jobba på låda söndag, så jag var alltid med min pappa när mamma är inte hemma. Laga mat och väntade min mamma. Alltid pappa gjorde curry eller hamburgare. Så jag hjälpade att göra det vid honom. Och då jag bara hjälpade honom, men efter jag började att försöka göra någonting för min familj, trodde jag kunde laga mat. Jag heter Sari. Jag är 25 år gammal. Jag kom från Japan. Kom till Sverige 1,5 år sen. Jag jobbar på Shibumi. Jag tycker att laga svenska råvaror är jätteroligt. Att titta på någon ny, smaka, lukta och se hur alla i Sverige använder dem. Och jag blandade med min idé som jag växat upp med. I början tänkte inte att vara bli kock, men när jag var i högskolan jag åkte till Australien och studerade där 1 år, och då jag blev jätteintresserad i maten, för att det fanns många folk som kom från olika länder. Och det gjorde mig jätteintresserad och började att läsa och försökte att laga. Och jag tyckte att det är bästa, för att jag älskar mat och matlagning. Och det är någon som jag kan göra min vän, familj och nu gäster glad. Färgen på maten är ganska annorlunda här och i Japan. Man använder det mycket. Hur kan man säga, vivid color i Japan tror jag, men här är det lite low ton, but they're still very very like beautiful and looks like Sweden. I mean Nordic style. Jag tror att det är jätteviktigt och spännande att lära mig med svenska råvaror och utveckla min själv. Om jag vann årets kock, det betyder att jag kan vara mycket mer confident, tror jag.